Vakna, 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 vakna! Vakna, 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 vakna! Ja, men, är du redan vaken? Universums tröttaste person. Ja, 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 men ligg inte där och slöa. Upp och hoppa, upp och hoppa, upp och hoppa. Vad ser du då? Ja, men vad ska jag med den femdimensionella gitarren? Tyst, lugn. Jag förklarar sen. Ja, vad är det här? Vad ska jag med den här till? Tyst, lugn. Nu ska jag förklara. Jo, förstår ni. Jag är klar med mina experiment som jag har hållit på med varenda kväll. Åh, grattis Lellesson. Tack, tack, tack. Jo, förstår ni. Jag har kopplat ihop de här instrumentfrekvenserna med dina förbaskade ägg, Kellesson. Förbaskade? Och sen nu när vi kommer att spela, och ja, ju hårdare vi spelar, desto mer hårdkokta blir äggen. Bra, va? Bra. Bra? Men vad ska man med en sån onödig uppfinning till? Onödigt? Men det är väl bra, nu får man ju lite underhållning medan man väntar på frukost. Ja, okej då, vi spelar väl. Ja, vi ska koka våra ägg. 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 Mina ägg! Nu kan vi inte äta ägg till frukost! Det kanske inte var en sån dum uppfinning i alla fall, Lellesson. Jo, det var det. Det ringer i spåntelefonen! Svara, Pellesson! Svara, Kellesson! Nu, svara, Lellesson! Svara en gubbe i ett skåp! Spåntelefon, hallå? Ja, det ska jag framföra. Ja! Ni ska på semester omedelbart. Punkt! Där tog mina ord slut. Semester? Men semester? Det har inte jag tid med. Jag har massor att göra. Jag har ju fler uppfinningar att visa. Ja, just det. Och hur ska det gå för Pelle och Lelle och Kelle nere på jorden? Vad ska de göra när vi är borta? Jag vet. Kom. Vi slår på här. Sen ser vi till. Ser ni affären där? Ja, en musikaffär. Ska vi till att de går in på affären? Nej, men... Men Pellesson, varför ska de gå in i en musikaffär? De kan ju inte spela något instrument. Nej, inte än. Men snart. Ni ska få se. Jaha. Och kolla. Allihop rakt fram. De fattar inte varför de är där. Nej. Vadå då? Titta, Pelle. Ja. De känner ju inte ens varandra. Det är ju pinsamt det här. Lelle vid trummorna. Nej, men han kan ju inte... Han som är så orytmisk. Han Kelle då, vadå? Han fick se ju musik. Han fick inte ens spela triangel. Och så kör vi alla. Ja, vänta så vi får se. Nu börjar han. Vilken gung, vilket gung. De kan. En rytmsensor här liksom. Ja. Sekvenser. Jaha. Boogie. Han blir lite glad, Pelle. Boogie. De kanske kan bli kompisar. Vänta, kolla. Kolla, Kelle log. Fantastiska skruvlor. Tjolittan. Kan de hålla på? Ja, det är hela tiden vi är på semester. Det är jättesmart. Fantastiska, ja. Fantastiska. Ja, det är bra. Det är bra, Pellesson. Nu har de ju full sysselsättning medan vi är på semester. Det är utmärkt. Ja, men hörni. Ja. Kan inte jag få visa ett litet experiment innan vi åker? Ja. Okej då. Så går Kellesson och jag packar under tiden. Yeah, ja. Vad ska du ha med? Jag vet inte om jag ska packa. Med förra gången. Ja. Här har jag några bubblande... Bubblande syror. Och lite drycker. Sånt. Jag ska ta lite sånt och lite sånt. Och lite sånt. Och lite sånt. Är ni? Är ni klara snart? Ja, nu är vi klara. Bra!
Då ska ni få se och höra. Vad är det du har gjort? Jag har tillverkat olika smaker. Smaker? Smaka här. Prova på Kellesson. Jag väntar här borta. På mig? Längre bort. Ställ dig. Ställ dig där borta. Nej, men, borta. Det är väl inget farligt? Det är väl inget farligt va? Det är helt ofarligt. Ja, det var ju... Nu kör vi! Skål, Bagge, Hambo, hej! Skål, Bagge, Hambo, nej! Skål och dansa, Hambo, dans! Ja, vässa med en insiktsvans! Skål, Bagge, Hambo, hej! Skål, Bagge, Hambo, nej! Skål och dansa, Hambo, dans! Ja, vässa med en insiktsvans! Vad hände? Jag har tillverkat olika smaker. Ja. Olika musiksmaker. Ja, musiksmaker. Testa den här, Pellesson. Ja. Kom, bort hit. Musiksmaker. Testa den här. Smaka på den. Kom med bort hit. Kom. Yeah. Rockande foten. Rockande foten. Det här var ju kul! Det här var ju kul! Får jag prova en till? Nej! Nu är det min tur. Jaha. Kom, bort. Skynda dig! Mera! Vi dricker du samma! Ja! Nu tar vi en ny smak. Nu tar vi en ny smak. Här kommer jag med röret. Så tar vi inte mer. Så. Ja. I've been riding around the mountain night and running down a snake. I've been shooting a lot of moles and I'm not tired about the whole thing. Kellesson, du drack för lite country-smak! Ja, men... Nu! Nu får du dricka den här istället! Nej, men... Drick! Ja. Maskiner, bättre än mina gardiner. Maskiner, bättre än mina gardiner. Ja. Ja. Åt så tog det. Nu får du vara slut på roligheter. Nu ska vi på semester. Lellesson, du måste packa. Det har jag redan gjort. Ja. Vad har ni tagit med er? Vi kollar samtidigt. Ja, det gör vi. Okay. Ett, två, tre! Jaha, det verkar ju vara i sin ordning. Har vi stängt av alla elprylar? Trollkontrollen står på. Ja, just det.
Har ni tänkt på en sak? Att olika musikstilar har ju olika kläder. Ja! Ja. Men om man blandar olika stilar då? Och apropå det... Bara semestern kvar nu då. Men en gubbe i ett skåp, hur gör vi med honom? En gubbe i ett skåp? Jag vet, han får följa med. En gubbe i ett skåp, kom!